663 miljoner personer i världen saknar idag rent vatten. Bristen på vatten tvingar människor att prioritera vattenanvändningen, sanitet eller dricksvatten. Men varför ska de behöva prioritera? I vårt projekt har vi skapat en hållbar och miljövänlig tvål som inte behöver vatten i dess användning. Tvålen består av två olika typer av stärkelser. Stärkelserna absorberar fetterna på händerna och gör så att bakterier inte längre fastnar. Resterande bakterier på händerna dödas sedan av oreganooljan som är antibakteriell. Tvålen som vi har skapat är biologiskt nedbrytbar, lätt att göra och redo att användas var du än befinner dig i världen. Med vår tvål, So Purify Organic, behöver dessa människor inte längre välja mellan hygien och dricksvatten. Följ oss i vår resa för att skapa en renare värld.